bad om, Romeo? Tvinga mig. Okej, du ber om det. Supergecko muskler. Nej. Mästare, snälla, hjälp mig. Snyggt, men kolla här då. Jag kallar det för min dunderdump. Orättvist. Är Bältbastian med er nu? Nej, inte min robot. Ja, vem äger natten? Nej, det där gjorde jag. Jag hade inte kunnat förstört staden bättre själv. Mohaha! Pyjamasstädarna behövs här. Nej, du kan inte glömma nattungen. Ugglefjädrar! Nej! Här kommer Bastiankraften! Boom! Va? Bältbastian? Som är min nattens pyjamaspatrull. Den tar jag. Stackars pyjamashjältarna. Er nya medhjälpare tar ju över. Nu tar jag gungorna och ni kan inte stoppa mig. Jaså? Kolla här då! Vad är det här? Låter du din nya vän göra allt jobb åt dig nu? Oh, jag hade allt under kontroll. Men jag äger natten ändå. Tryck på din skärm för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.